Jesper Parnevik gästade sina döttrars podcast Peck Penny med Peck Parnevik och Penny Parnevik. Där pratades det om allt från deras reality-show Parneviks till panikångest. Men ett segment stack nämligen ut lite extra. Jesper Parnevik berättar nämligen om den spännande vistelsen i Las Vegas tillsammans med sin fru, Mia Parnevik. Paret gick på en show under kvällen, där de visste att Pernilla Wahlgren skulle hålla till med deras gemensamma vänner. What happens in Vegas stays in Vegas. Ja, eller så blir man övertalad av sina döttrar att berätta om det i podcasten. Där berättar Jesper om den hemliga detaljen som utspelade sig innan showen, då han och Mia tog så kallade gummis. När vi var på väg dit, då gav han Mikael oss och sa här, ta en liten sådan här innan ni går, så blir showen mycket bättre, och han gör det varje dag, och vi tyckte att ja, det kan ju vara kul. Som alltid så känner man ingenting, vi satt där och sen kom mammas kompisar, producenterna och Pernilla fram när det var lite paus och sa hej hej, vi ses efteråt. Men då, precis när det hände, då började jag känna nej det här känns inte bra. Jag började tappa kontrollen, men mamma var så huhu. Peg och Penny svarar med att fnissa i podcasten, medan pappa Jesper fortsätter. När showen började gå mot slutet, så såg jag att de satt och väntade där borta, bara vart ska vi ses? Men jag sa till mamma jag kommer inte träffa någon, jag vill inte träffa någon när jag känner så här. Så vad händer? Jo, Jesper får med sig Mia ut via bakvägen. Det fungerar dock inte vidare för där står sällskapet med Pernilla och undrar var de är på väg. Eftersom de kanske inte var helt vid sina sinnesfulla bruk så drar de helt sonika löpet, bort från sällskapet. Det är helt galet, men det var logiskt då, säger Jesper mellan skratten. Thank you.